Hej, hej. Jag har det regna och regna och regna hela dagen. Jag kommer om nu. Ska vi komma där om? Kan man säga, kan man säga. Det var en öppen dörr här och en paviljong. Och där satte jag mig under paviljongen. Vid Ekensborg. Jag tror det är ganska... Jag träffar alldeles nyss här någon... Jag gör bara här antagligen bara en rast här och sen försvinner jag. Jag vet inte så riktigt hur jag gör. Alltså, det regnar ganska mycket. Nej, jag tror att jag stannar här faktiskt. Och de vet ju att jag, någon vet ju att jag är här. Och jag tältar här ute. Finns ju tillräckligt med område här. Jag sitter bara under en paviljong igen. Först var golfpaviljong och nu var den paviljongen. Jag är i Ekensborg faktiskt. Det är, jag är på 76 nu i något avseende tror jag. Jag ringer på i princip alla som jag kommer förbi och jag får helt olika reaktioner. Men i något avseende tänker jag, nu kommer den där tillbaka igen, antar jag. Och om vi stannar här, vet jag inte så riktigt hur vi ska göra. Naja, i Ekensborg, det är på 76 en kort efter den där, jag vet inte hur långt det är efter själva. Det är 280 och 76 går ihop. Och sen på östra sidan är det som kommer en skylt, Ekensborg, som en liten vit skylt. Och det är första... Första huset i princip där i, det finns också, alltså inte bara, det finns en lite grann utanför också. Jag går ut sen här. Ja. Här är jag och ja, kan, jag kanske kan säga i princip hur de reaktionerna är. Alltså jag går ju dit och jag säger, jag vill ha hjälp. Ska man säga. De där reaktionerna, ni kan ju själv reflektera på er om någon snubbe som jag står framför dörren och säger jag vill ha hjälp. Och beroende på vilken psykologisk väg jag för lämnar jag mitt budskap till dem. Det var en var ganska lustig. Ja, här är världens ände. Så han direkt, han kom direkt ut ur sin, eller öppnade sin dörr i trädgården. Och sen han med hjälp, en kvinna, med hjälp, vad då? Hjälp. Idag ger man hjälp genom att man... ge 100 kronor till Clinton Foundation eller så, eller till de andra HSS-programtyper, inte, vad vill jag, alla möjliga organisationer. Det är hjälp med app. Ja, alltså jag vill ha bara hjälp, egentligen vill jag bara vatten eller ström, ska jag vara ärlig. Men de... Och jag försöker verkligen vara väldigt vänlig. Nu blir det intressant för att det är på något sätt kanske fräckt av personer att söka skydd under en paraply på en ganska så ut tänkt tomt. Men jag förstår att det, ja, hos mig fick man sitta, kan jag säga. Det regnar ju och jag är på vandraskap. Det kan jag sätta mig här under, tycker jag. Eller har jag inte moraliska rätten att göra detta? Jag vill ha hjälp. Och sen idag äter vi... ja, vi har en... Naja, vi ska äta någonting. Steppi har ju också ätit det från några... På vägen hit hittar man överallt sådana rovdjurkadaver eller vad man säger.
Men de är inte så riktigt för mig, är de inte så riktigt någonting. Men lite gröt och lite mjöl har vi kvar. Och där gör vi en riktigt fin kaka av detta idag. Jag ska se hur jag gör. Det är ganska blött allting och ganska kladdigt på något sätt. Ah, ja, det blir i alla fall bra. Och sen har jag märkt de där smörblommorna. Eller vad de nu heter. Alltså, de smakar fantastiskt, tycker jag. Och också de där gröna bladen som kommer. Alltså, det visste jag tidigare, då kunde man äta så, va? Det smakar fantastiskt på en macka. Jag vill gärna repetera det. Alltså, jag vet inte så mycket vilken typ av jag gör. Det hänger ihop på humöret lite grann. Om jag gör havre eller vetemjöl, sådana kakor. Sen med lite olja, lite salt på. Och sen den där gula ur smörblomman. Och sen lägger över en så lite, gör lite små fördelar. Det där gröna som de växer med. En maxi, detta är en vår macka, skulle jag tänka mig. Och där gör jag en riktigt stor del. Med lite annat skulle det naturligtvis också vara bra. Men jag kommer inte att dö. Och dessutom vet jag att det finns så många hjälpsamma människor. Kom kanske som överraskar mig. Det blir spännande. Och för honom som det sa att jag inte ska lämna Norrtälje kommun. Nej, vi ska se vad jag lämnar eller vad jag inte lämnar. Redan kanske jag gör honom besviken imorgon. Jag vet inte så riktigt. Ja, alltså här. Ekensborg, ett förträffligt. Nu kommer lite vind också. Det kommer ändå lite. Men jag bygger upp en tält och sen är detta Maxi. Absolut Maxi. Tack så mycket. Jag har så mycket att säga. Jag tänker hela tiden så mycket. Och nu sätter jag kort i princip på nyheter. Det är väldigt märkligt. Så en resa är väldigt skönt. För att man ser i princip utmaningar hela tiden. Men om jag ska vara ärlig, med lite mindre regn. Med regn och regn och regn. Nåja, vi ska se hur det blir. Hej då så länge.